Och igen, tack så mycket för att du är här och fint att du kunde ta dig tid. Det här ska bli jättekul. Jag vill ju gärna börja från början. Gör det. Och det betyder inte att du behöver göra liksom ditt sommarprat här om du inte vill. Men någonting som känns viktigt att veta är varför du valde att bli journalist från början. Alltså jag växte upp i Tumba, en förort, och gick i en skola som numera är den enda skola som tvångsförvaltats av staten i Sverige. Så bra skola var det. Nej, men så dålig var den inte då, men det kanske inte var världens bästa skola. Men jag växte upp där och jag tyckte att den världen var lite inskränkt på något sätt. Jag kände att det fanns mer i världen än vad jag upplevde under min uppväxt. Det fanns annat, det fanns något annat där ute. Jag kommer ihåg att jag gick till yrkesrådgivaren i skolan, för jag hade ju reklam började bli stort då när jag var ung, och så var det ju, reklam bestod av mycket texter, och jag tyckte det var ganska kul att skriva och var ganska duktig på det, så jag gick till min yrkesrådgivare och sa så här med reklam på gymnasiet? På grundskolan. Det här med reklam så där, liksom, det har jag funderat på, kan det vara någonting, kan du teckna, frågade hon. Nej, då är det ingenting för dig. För så lite inskränkt var den världen. Så man visste inte liksom hur världen utanför. Så mitt mål från det jag var väldigt liten var att ta mig ut ur den här världen. Och ta mig in i den stora världen. Jag kommer ihåg, vi var med en kompis vars pappa jobbade på Dramaten. Deras föräldrar var skilda. Va? Pappan jobbade på Dramaten och bodde alldeles i närheten av Dramaten där borta. Och så var vi uppe i hans lägenhet. Jag tyckte det var fantastiskt. Och då bestämde jag att jag ska bo i Stockholm. Jag ska flytta till Stockholm. Det blev mitt första livsmål. Och så blev det. Om vad man sagt, märkliga omständigheter, så fick jag en andrahandslägenhet på Kungsholmen. Så det var egentligen det stora livet, den här drömmen om att bo i storstan som var den stora drivkraften? Ja, det var den stora drivkraften. Och journalistiken låg där under, men jag tänkte att det är ingenting för mig. Jag är för dum. Så att plan A var då att när jag hade gjort lumpen så här, att satsa på resebranschen. Okej. Okay. Men det här med det här att det här är inget för mig, jag är för dum, var det en slags här arbetarklassens komplex för akademin? Ja, eller vad? Det är, så kan man säga, kanske. Ja, men också tror jag att för att man växte upp i en värld som var där människor levde i den här världen, alla jobbade på samma företag och alla föräldrar jobbade på samma. Det fanns två stora företag där, så föräldrarna jobbade på ett företag och så levde man i den här världen. Och det var liksom enough på något sätt. Mm. De nöjde sig med det. Ja, och jag säger inte att det är dåligt eller på något sätt nedvärderar det på något sätt. Men för mig kändes det lite trångt. Just det. Så att då ville därifrån. Och så. Vad jobbade dina föräldrar med? Ja, min mamma jobbade i kiosken i Tumba. Och pappa jobbade som alla andra på Alfa Laval, som var stora företag. Det fanns två, det var dels Tumba Bruk som är CD-tryckeriet. Och sen så var det Alfa Laval. Det var de två stora arbetsgivarna som var där. Så de knegade? Ja. Ja. Pappa, båda var invandrare så att de kom från Finland och hamnade först i Södertälje och sedan flyttade då separator som det hette. Piper det? Det är min telefon som jag inte har stängt av. Aha, jag tror det var vår fläkt. Nej, jag har den i väskan. Jag har två telefoner, kan ta fram båda så ska jag stänga av dem. Har du en gammal, jag tänkte säga, dumb phone också? Eller? Jag har en sån här burner som man säger. alltså, du är så gangster. Det är klart du har en burner. Ja. Ja, men det började med att jag köpte, när jag gick över till iPhone som alla andra, så skulle jag då föra över alla kontakter. Och då var inte de kompatibla, så det gick inte. Ah, okay. Och jag har ju typ 1000 kontakter i den här. Då orkar jag inte liksom. Ja, just det. Så då hade jag dubbla telefoner ett tag. Och sen när det blev kompatibelt så kände jag att det finns en fördel att ha två telefoner. Det är som en sån här gammal, vad heter det? Rolodex, heter det så? Ja, precis. Det är din digitala Rolodex. Ja. Vad var det där då? Jo, de kom från Finland. De flyttade dit. Så det var ju, vi var ju i Tumba så var vi invandrarna. Men du födde här? Jag är född där, jag är född i Södertälje. Ja. Så att då var vi invandrarna. Sen kom
Sen kom juggan och tog över rollen. Men visst är det så, det behövs en ny, det var ju, det är så kul det här, för det var ju samma sak med svenskarna i USA. Ja. Att när svenskarna först började emigrera till USA så var ju de liksom blattarna där tills nästa grupp kom. Just det. Ja, och så var det. Så att det var först när juggarna kom som ni blev mer accepterade. Ja, just det, precis. För då var ju de utlänningar, sen kom turkarna, sen kom... Ja, så att sen blev, sen då steg vi i status hela tiden. Men 75, så då gick jag gymnasiet och bodde hemma fortfarande. Då var jag med min kompis Tony, gjorde jag den första tågluft tillsammans själva. Så den första utlandsresan vi gjorde. Och det var fullständigt avgörande för mig. Fullständigt avgörande för mig, den resan, att jag ägde... Jag var ute och reste själv och ägde ute i världen. Alltså det var så stort. Hur länge var ni ute och luffade då? Ja, en månad. Oh, wow. Det kostade ju ingenting på den tiden. Det fanns en speciell tågluffbiljett, ja, med olika zoner. Det kostade 350 kronor. Nej, det är en biljett hela Europa. Inte Östeuropa då, men hela Västeuropa. Nej, men sen gjorde de zoner av det. Ja, sen gjorde de olika, allting som precis, de som alltid gör. 350 spänn, och sen får du resa en månad. En månad i hela Europa. Och så reste man ju mycket på nätterna då, för då sparar man in hotellpengar, liksom sov på tåget. Ja, det var fantastiskt. Oh, oh. Och så bestämde man. Kan vi rikta mikrofonen? Så bestämde man själv, liksom, vakna upp i Paris, vad ska vi göra idag? Ska vi till London? Nej. Ska vi till Madrid? Nej. Barcelona? Ja, det är trevligt. Och så åkte man dit. Det var helt sjukt. Det där lilla frihetsfröet måste ja, jag... Ja, det var fantastiskt. Och jag vet, jag stod där, vi var och hälsade på en kompis till mig vars föräldrar hade en lägenhet i södra Frankrike. Och sen åkte vi upp mot, skulle ta båten över till Mallorca, bestämde vi på morgonen. Så åkte vi till, kommer inte ihåg var den gick från Alicante. Så går jag in där på Galerias Presidados, som varuhuset hette då. Och då körde de Gloria Gaynor, I Will Survive. Och den var så perfekt för mig just då. Det handlar om att jag lever mitt liv. För mig handlar det om det. Jag stod jag där i Alicante, Hazar från Tumba, och hörde på Gloria Gaynor. Ja, det var stort. Alltså, du vet att jag får ju så här, som i vissa filmer när de klipper ihop ett så här collage. Och så den låten över. Ja, precis. Perfekt. När de gör filmen om mitt liv så kommer det vara en nyckelscen. Fantastiskt. Då vet du vilket soundtrack det ska vara också. Ja, precis. Den, och sen så... Det gjorde ju också att jag blev ett Europa-fan då, den här resan. Sen gjorde jag flera tågluftningar, men den här första var ju den största. Så jag blev ett så sjukt Europa-fan, så min nationalsång är Jag vill leva i Europa. Vad var liksom det starkaste minnet? Alltså det resmålet som liksom kanske överraskade dig mest, som du inte var beredd på, det som du kanske inte visste så mycket om. Nej, jag tror inte vi hade så många då, för att vi var inte så beresta, så man åkte till de ställen man kände till. Så det roliga med resan var snarare då att man träffade så mycket folk. Det var ju många andra som var ute och tågluffade, så var det också mycket amerikaner faktiskt som hade köpt tågluffarkort i Europa. Så vi hängde mycket med amerikaner, det var väldigt kul. Så då kommer du, vad heter din kompis? Tony. Då kommer du och Tony hem från en månads tågluft där. Mm. Och på gymnasiet. Mm. Och hur långt senare efter det flyttade du ut i Stockholm? Nej, men sen så, det här var ju då, sen hade jag ett år kvar gymnasiet, och sen så var det ju då, skulle man göra lumpen. Just det. Så att då var det ett halvår där som man, drygt tror jag, innan jag skulle rycka in. Så då jobbade jag på IKEA, fick jag jobb där. Och det var väldigt kul, väldigt roligt. IKEA var då en sån här homosexuell frizon. Att vara homosexuell på den tiden var ju väldigt... Det var fortfarande inte accepterat. 75? Ja, 76. 76, då, då räknades det ju fortfarande som en sjukdom. Ja, det undrar jag. Jag tror det. Ja, kanske. Det var på 80-talet. Så då var det ju så att folk som var homosexuella var inte öppna med det. Men så fanns det då vissa arbetsplatser, ofta inom media, där liksom folk var homosexuella och öppet homosexuella, och där det liksom var accepterat. Och IKEA var en sån, faktiskt. Stora delar av After Dark-gänget hade jobbat på IKEA. Okej. Okay. Så att det var lite kul. Ja, det var ett sidospår. Men då i alla fall, när jag skulle rycka in då, så kallade chefen in mig.
Och så säger han, Hasse, vi tycker du gör ett bra jobb. Jag har gjort en plan för dig här. Och så hade han gjort upp en plan 5 år framåt när jag skulle komma tillbaka. Jag skulle gå utbildningar, jag skulle åka till Älmhult och liksom få någon utbildning. Jag skulle gå praktik och sådär. Så en karriärplan för mig helt enkelt. Mm. Jag fick ju panik. Jag sa upp mig direkt. Jag vill inte veta vad jag ska göra om 5 år. Okej. Så det där var inte, för det där kanske för honom då var någon form av så här, trygghet. Ja, det var ju jätte, men det var ju jätte... Positivt, vi tror på ja, dig, vi tror att du har ja, det var ju en fantastisk här. Grej liksom, att de hade gjort det här för mig. Ja. De trodde på mig och här har du, alltså det var ju otroligt generöst av dem. Men du kände dig inlåst? Ja, men jag kände mig, jag vill inte veta vad jag gör om 5 år. Verkligen inte. Mm. Tågluffaren i dig bara, nej för fan. Nej. Så sen gjorde jag lumpen och efter lumpen, då, det var då jag fick den här lägenheten att flytta. Men på tal om det, när du gör lumpen då, där är det inga problem med regelverk och auktoritet och hierarki. Nej. Det är inga problem alls. Nej, alltså när man rycker in så är man ett gäng killar som står och tittar på varandra. Och så står man i kö så hämtar man kläder och så byter man om uniform. Ja, då har jag ingen aning om vem du... Jag har ingenting att döma dig på. Jag har ingenting att bilda en uppfattning om dig på. Jag är tvungen att prata med dig. Mm. För att få reda på vem du är. Annars när du ser människor så gör du genast en bild av dem. Utifrån hur de klär sig eller sådana här saker. Vilken bil de kör, whatever liksom. Men där har du inte det. Du måste prata med folk. Du måste lära känna folk innan du kan ha en uppfattning om dem. Och det är fantastiskt. Jag tror att... Om vi hade haft kvar den allmänna värnplikten i Sverige så hade gängproblematiken varit noll. Det där är jävligt intressant. Att ta alla killar i 18-årsåldern, placera dem på någon slags uppfostringsanstalt i 1 år och sen släppa ut dem, det tror jag är fantastiskt. Det var du, alltså jag håller fullständigt med dig. Jag tror att vi har ju snackat ganska mycket om det i den här podden också, att i många äldre civilisationer i vissa delar av världen fortfarande idag så finns det ju tydliga initieringsriter eller rites of passage från pojke till man. Ja. Och jag menar, värnplikten var ju det på sitt sätt. Ja. Och sen så försvann det. Ja, men dels var det ju ordning och reda, man fick lära sig sköta sig och sådär. Men också just det här att man träffar människor från helt olika miljöer man själv kommer ifrån. Just det. Och kan inte... Man kan inte ha en uppfattning om dem innan man lär känna dem. Så man måste lära känna folk. Det tycker jag var fantastiskt. Det påminner mig om en kompis till mig från Skåne, Tobias, som jag lärde känna för några år sedan. Han skrev en text på Facebook om att han hade lämnat den högerextrema miljön i Sverige. Han var en av... På den tiden hette de Svenska motståndsrörelsen, som sen blev Nordiska motståndsrörelsen. Mm. Han var en av SMRs bästa rekryterare när han var 16-17. Så att han gick runt på gymnasieskolor, letade efter de här killarna som han kunde se var utstötta och i marginalen. Mm. Och plockade upp dem och pratade med dem och lyssnade på dem. Mm. Så han blev väldigt duktig på det och är väldigt, väldigt smart och väldigt socialt begåvad. Så han var inne i den här rörelsen... på gymnasiet och skrev då i den här texten som jag läste om honom att han hade lämnat och nu ville engagera sig för att jobba med tolerans och respekt och antirasism. Det var så vi möttes. Och för honom var det avgörande, så att han var i den här högerextrema miljön under hela, jag tror hög och stadiet och gymnasiet. Mm. Och sen så gjorde han lumpen. Mm. Och det han berättade var att hans problem var ju att när han träffade sina nya vänner, den här nya gruppen människor, så spelar det ingen roll var fan du kommer ifrån. Nej. Vem kan skjuta bäst? Vem har mest ambitioner? Vem har bäst disciplin? Vem är starkast? Mm. Och det var bara det du bidrog med, resultatet, lojaliteten till gruppen. Mm. Det var det som spelade roll. Ja. Och han såg det att, men fan, det är ju de jag gillar mest här, det är liksom joggar och svartskallar. Ja, ja. Och då kunde han inte berätta för dem att, men jag är ju nazist, eller jag har ju varit i den här rörelsen. Och i 1 år så var han tvungen att dölja den identiteten och vara en annan Tobias. Mm. Så när han kom hem sen, han kunde inte gå tillbaka. Nej.
Nej, men för man tvingas se personer. Du tvingas se personen, bortom klass, bortom hudfärg, bortom etnicitet. Det är, jag tycker det är jättebra. Fantastiskt. Så det där var ett jättemisstag, tyckte jag redan då. Och nu är det bara, vad var det jag sa? Mm. Nej. Men du tror inte att det är på väg tillbaka? Ja, de har infört liksom värnplikt, det vill säga att man kan bli inkallad, men det är ju inte alla som blir det. Och jag tror ju liksom att om man tar de här unga killarna från utsatta områden och placerar dem med en massa andra människor, som du säger, som kommer från andra miljöer och sånt där, så tror jag att det skulle vara en otroligt hämmande effekt. Mm. De skulle växa som personer. Det tror jag också. Ja. Och inte bara att det är en strukturerad och disciplinerad miljö, utan det handlar ju också om såklart en grupptillhörighet och en slags lagkänsla där det är människor som ska göra någonting som är i ett högre syfte. Mm, ja. Där du ska det använda. Inte, det var inte så stort. Vad sa du? Det högre syftet. Nej, men högre syfte. Det kanske blir för men man för lär stort, sig också men att fuska tillsammans och sådär. Jag tycker att man har en uppgift. Ja, jo, det har en gemensam arbetsuppgift. Ja, just det. Men det är liksom, jag tror också att det är miljön och liksom att det är bitvis rätt tufft. Man sover ute och det är skitkallt och man får lägga sig liksom jävligt nära sin kompis då, för annars fryser man. Liksom. Så att det blir liksom, man tvingas, man utmanas hela tiden. Sen om man lyckas vinna det här slaget som man håller på med eller inte, det är inte huvudsaken, utan det är liksom gemenskapen och miljön. Kan jag få min väska? Jag måste ha mina. Jag är ledsen att vi får klippa här igen. Men nej, men vi behöver måste ha mina nikotintabletter. Tack så mycket, tack. Vad, rökte du innan eller snusade du innan? Ja, jag rökte. Mm. Var det svårt att sluta? Alltså, jag slutade i omgångar. Så att, men jag har ju börjat igen, så att ja, det verkar så. Så det var svårt, men jag har ju hållit upp i åratal en gång. Jag började ju rätt sent faktiskt. Okej, okay. Hur gammal var du då? 27. Aha. Mm. Och sen är äntligen, efter något år eller två, vågade berätta för min pappa. Då visade att han hade också börjat när han var 27. Jättekonstigt. Ah, det var jobbigt att erkänna det för honom även i vuxen ålder. Ja, nej, inte jobbigt, men liksom, man vill ju ändå, man vill ju förmedla en bild av sig själv till sina föräldrar som kanske är lite bättre än vad den är. Just det. Vi gjorde ju när vi var på tågluftningen en annan grej som, när vi åkte, du och jag, Tony, från Stockholm, så hade vi bestämt oss att vi skulle tatuera oss. Och det var inte så stort på den, det var lite fult på den. Vi tyckte det var spännande, det var liksom så här, okej. Okay. Och då skulle vi göra det i Köpenhamn. Hos Tattoo Jack, som var liksom den mest berömda och enda tatueraren vi kände till. Så åker vi till Köpenhamn och då kommer man ju dit tidigt på morgonen, för man tar tåget från Stockholm, så åker man till Köpenhamn. Så vi kom väldigt tidigt, så vi fick gå där och liksom slå ihjäl någon timme eller två. Men sen går vi till Nyhamn och så går vi ner till Tattoo Jack. Han har en källare så här, så man går ner, en smal trappa ner. Och så går vi in där. Och då sitter en kvinna på ett bord, barbröstad kvinna, och blir tatuerad på bröstet av Tattoo Jack. Och det här blir lite för mycket för oss liksom. Vi får lite panik där. Så vi vänder och så ska vi gå upp för trappan och så knuffas vi och så får vi panik och springer och så skriker de: stick härifrån, svenska jävlar. Och så står vi där uppe och det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss, och då ger vi varandra löftet att när vi kommer hem, så, för att vi liksom försöker rationalisera det, ja men det är kanske bättre att göra hemma, ja men det är tryggare, bra. Så att vi lovade varandra att när vi kommer hem sen ska vi skaffa varsin tatuering, så gjorde vi det. Vad blev det då? Ja men han hade ju då, han tatuerade en bläckfisk på underarmen. En motiv som han hade tänkt ut, och jag kände att jag vet det, så jag gick ju då till Doc Forest i Aspudden och bläddrade i hans katalog, och så tog jag då en örn med en flagga bara. Och det är så länge sedan, så nu ser man inte vad det är, det har bara flytit ut. Just det, är den här eller? Klassisk axeltatuering. Precis. Mm. Okej, så tågluff och lumpen, och vad hände sen? Ja, men sen blev det ju så konstigt allting. Nej, men jag jobbade då som lärarvikarie, och så träffade jag min andra kompis Bertil, som också jobbade som lärarvikarie. Och så berättade han att han hade pratat med en kollega i den skolan han var. Hon hade en lägenhet i Stockholm som hon ville hyra ut, och frågade honom om han var intresserad. Han sa: nej, jag vill inte flytta till Stockholm. Och jag sa: är du dum i huvudet? Jag vill ha den där lägenheten. Ja, men jag träffar henne imorgon, tror jag. Så jag kan fråga henne. Imorgon, nej, ring nu. Och så ringer han henne.
Och då säger hon, ja du kan ta det. Hon skulle åka till Amerika ett år, så var det andra hans kontrakt på ett år. Du kommer till Stockholm. Och då kommer jag in till Kungsholmen. Ah, ah nice. Mm. Mm. Ja, där bor vi nu. Ja. Mm. Mm. Fantastiskt. Ja. Och du sa det att men, drivkraften var att ta sig an den här stora världen, att flytta till Stockholm. Ja. Och att journalistlinjen inte var någonting som... Nej, som utan var så... sen så när jag kom till Stockholm så var ju då resebranschen som jag tänkte precis. På. Så då fick jag, tog jag jobb på ett hotell. Så jobbade jag på hotell. Jag var också lite längre på Kungsholmen. Och en dag kommer en annan barndomskompis in till mig som gick på journalisthögskolan och berättade om det. Och då så kände jag att man kan väl slänga in en ansökan, det kostar ingenting. På den tiden så var det så på journalisthögskolan att det var bara ansökningar. Man liksom, betygen hade ingen betydelse. Vilket var bra för mig då. Och, så jag slängde in en ansökan. Och alla som ansökte fick göra en första test. Och då är man kanske 800-900 pers som gör den här testen. Och den blev jag kallad till och så gjorde jag den testen. Och, med vänster hand och så skrev den och så där. Lämnade in den. För jag trodde ju inte på det här. Det här kommer inte bli av. Men sen blev jag kallad till test nummer 2. Och det är den avgörande testen. Och då var vi... Det var 120 som skulle komma in. 60 i Stockholm, 60 i Göteborg. Så det var 240 personer som var kallade till den testen. Och den var ganska omfattande och höll på en dag. Och man blev intervjuad av psykologer och journalister. Och det var en massa såna här skrivprover och allmänbildning. Det var väldigt avgörande. Eller tungt att göra. Och då var jag ju så nervös när jag gick dit. Så jag blev liksom, det här kommer jag aldrig gå. För då plötsligt låg det inom möjlighetens gräns. Men så tänkte jag så här, som psykologisk metod så tänkte jag, men det räcker ju, för vi satt på två sidor och väntade. Så tänkte jag, det räcker ju att alla vi på min sida slår ut en på den andra sidan, så kommer vi in. Jag behöver inte sluta alla, det räcker om jag slutar en, om de också gör det. Så jag valde ut en kille och så tänkte jag, jag ska sluta honom. Och det kan man ju tycka är taskigt, men för mig blev det liksom en mindset att klara det här, att kunna slappna av, att liksom gå igenom den här dagen med tester. Mm. Och jag såg honom inte på skolan sen. Men han kanske hamnade i Göteborg, så att... Ja, om han lyssnar nu, om han tittar nu. Men han vet ju inte, det var inte så jag gick fram till honom och sa, jag ska slå ut det. Ja. Så du kom in? Ja, men sen kom jag ihåg, det är ju så länge sedan, så att... Jag fick ett brev på en lördag morgon i brevlådan. Och det var från journalisthögskolan. Så vågade jag inte öppna det. Jag kokade lite kaffe. Gick och la mig i sängen igen. Och hade kaffekoppen bredvid. Och så låg jag där i sängen och så öppnade jag. Och så vek jag upp det. Och så var det massa text. Det enda ordet jag såg var antagen. Mm. Helt sjukt. Blev du glad eller skrämde dig? Nej, jag blev glad. Mm. Jag blev faktiskt överväldigad. Jag förstod att det här är en plot point i mitt liv. Liksom. Du vet, när du skriver manus så har du plot points när allting förändrats. Just det. Det här var en plot point för mig. Just det var Gloria Gaynor igen. Ja, lite grann. Fast på riktigt den här gången. Men sen fattade jag inte. I min värld var det ju så här att man söker så blir man inte antagen. Här, tack för kaffe, så går man vidare. Men när jag började på skolan så har folk ju sökt 3-4 gånger. Just det. Och kommit in. Det fattade inte jag. Mm. Återigen, för att jag kom från en liten begränsad värld, så jag fattade inte att man kunde göra så. Så hade jag inte kommit in då så hade jag gett upp. Och nu är vi i tid när 79. Var du 79. På journalisthögskolan. Hur var miljön på journalisthögskolan då? Vad var levande? Vad var viktigt? Vad pratade man om? Det var ju en väldigt flummig utbildning faktiskt. På vilket sätt? Ja, men, det fanns ju två journalisthögskolor. En i Stockholm och en i Göteborg. Den i Göteborg var känd för att vara mer liksom, faktainriktad. Och man skulle lära sig saker, lära sig kunskap och så här, skriva och liksom, sådana övningar. Liksom mera konkret. Medan Stockholm ansågs som mera flummig, vänsterinriktad. Folk bara gick omkring och pratade om hur man ska förändra världen kanske så småningom. Så det fanns en tydlig politisk konnotation i... Nej, inte i själva undervisningen, men man kan väl säga... I samtalen? Ja, men i samtalen eleverna emellan och liksom i miljön som sådan. Så det var politiskt, vet jag inte. Men det var i alla fall väldigt... Man diskuterade väldigt mycket.
sådana värderingar och sånt där. Just det. Och det var ju väldigt vänsterorienterat. Att det var... Världen var vänsterorienterad. Världen var vänsterorienterad. Ja. Men då tänker jag att om samtalet förs på journalistutbildningen med det fokuset, vad var det man drömde om att göra, förändra som journalist med vänster? Nej, men jag tillhörde de yngsta som gick på den där skolan, och de äldre eleverna hade, tror jag, en känsla av att det här var ett sätt för dem att förändra världen, att jobba för en bättre värld, att bli journalister. Jag hade inte riktigt den. För mig var det ett yrkat jobb liksom, att bli journalist. Jag hade inte de här stora visionerna om mig som samhällsförändrare. Och det där var en diskussion som präglade väldigt mycket av tillvaron där. För det var väldigt trevligt. Men det var inte som utbildning, så kan jag säga att den var inte den bästa. Så då kommer du ut där. Mm. Vad blir det då? 83? Nej, det var bara 2 år, så att jag började våren 79 och skulle sluta hösten 80. Men sen, det som var bra med den här, som var fantastiskt, var att termin 3 var en praktiktermin. Så då gjorde man praktik någonstans på någon redaktion. Och då fick man ju söka, och då var det så att då hade de som princip att de som hade familj eller sådär, alla ville ju vara kvar i Stockholm förstås. Så de som hade familj och sådär skulle stanna, de hade förtur till Stockholms praktikplatserna. Och då tänkte jag, för att vara... taktiskt så tänkte jag, men då väljer jag något som ligger nära Stockholm, så lägger jag det som första val, så blir det förmodligen så. Så då valde jag Västerås, lokalråden i Västerås. För jag hade en lumpakompis som bodde i Västerås. Så då hamnade jag där. Så du började göra radio? Ja. Mm. Och det var jättebra, jättebra praktikplats, verkligen. På vilket sätt? Nej, men för att det var väldigt tillåtande, om man fick göra saker och ting. Och även om det man gjorde i början inte var särskilt bra. Jag har ju hört mig själv, min gammal inspelning låter ju för jävligt. Men liksom fick man ändå fortsätta, så man utvecklades. Så jag tror att medan folk som hamnar på stora redaktioner på Sveriges Radio eller Dagens Nyheter, Aftonbladet, de fick inte göra så mycket, därför att det var liksom, konkurrensen var väldigt hård och sådär. Så det var en väldigt bra praktikplats för mig. Ja, men jag kan känna igen det. När jag började på Sveriges Radio på P3, så började jag på ett program som heter Frank. Mm. Och det var också det var på Göteborgsredaktionen. Det var en väldigt tillåtande miljö, och där mina chefer uppmuntrade oss till att testa saker och stöttade oss också när det inte gick som vi hade tänkt. Uh-huh. Och vi pratade alltid om, okej, men nu gick det inte som du trodde. Vad var det som hände, och vad lärde du dig av det? Och sen så, vad kan du ta med dig till nästa gång? Mm. Så det var väldigt högt i tak. Mm. Och vi fick igenom väldigt mycket av våra egna idéer. Mm. Vi fick prova nya format och nya inslag. Och det uppmuntrades. Det fanns det är väl Facebook som brukar prata om det här, fail fast, fail cheap. Mm. Och så är det också med radio, att det inte är lika stor apparat som en tv-produktion. Nej. Så att du kan också testa det fram på ett annat sätt. Ja, det är det, och det är ju också tekniskt sett mycket enklare. Men jag tror att hade jag hamnat i Stockholm, så hade jag inte fått utveckla så mycket som jag gjorde där, eftersom det var ju väldigt tillåtande. Även om jag gjorde ett inslag som inte var så himla bra, så ja, imorgon är det en ny dag. Just det. Och ganska hög produktionstakt också. Ja, det var väldigt hög produktionstakt. Så att, ja, men det var väldigt kul. Så att jag fick jobb där sen, så att jag blev kvar där. Så jag återvände aldrig till termin 3 eller termin 4. Utan jag gjorde det på distans sen, de här examensjobben som man skulle göra. Tillsammans med en annan tjej som var på radion där, som inte heller hade gjort sina examensprov. Så vi gjorde en reportageserie i Västerås som vi skickade in som vårt examensprov. Okej. Okay. Och hur gick sen steget från radio till tv? Hur hamnade du på tv? Ja, det var ett långt steg. Nej, men jag jobbade i radion i Västerås, och sen så ville jag tillbaka till Stockholm. Så att då började jag plugga ett år i Stockholm, bara för att komma hit. Och sen fick jag sommarjobb på Radio Stockholm. Och det var en jättegrej. Alltså Radio Stockholm var en jättegrej för att börja jobba där. Det var fantastiskt. Och Radio Stockholm hade precis då börjat... Chefen där, Harald Norbeli, han hade hittat någon frekvens som var ledig. Liksom. För lokalradion sände ju i fönster i P3. Så att det var en par timmar på morgonen, en halvtimme mitt på dagen och så en timme på kvällen i P3. Men han hade hittat någon jävla sändare som ingen använde. Så då snodde Radio Stockholm den, och så körde de hela dagen. Och så körde de det som nu är så...
vanligt bland alla radiostationer, men de körde liksom musik och prat hela dagen. Så det hade ju folk som satt och pratade, men det var inte bara musik, utan sen var man ute på stan och gjorde livesändningar och sånt här, och nyhetssändningar och sånt här. Så det var liksom det som vi idag ser som radio skapades egentligen där. Mm. På Radio Stockholm. Så att det var en otroligt härlig tid att få vara där och få vara med och bygga upp det här och göra det här. Och radioutbudet där i början på 80-talet, det såg ju väldigt annorlunda ut. Ja, verkligen. Så det här blev ju jättestort. För det här var ju liksom första radiostationen som du kunde lyssna på hela dagen och få mycket musik förstås, men också mycket andra grejer också. Mm. Så där blev jag kvar några år. Det var det var fantastiskt. Det var liksom, och så kom jag tillbaka till Stockholm. Alltså jag ägde. Jag bodde på Kungsholmen, jag kunde gå till jobbet. Jag jobbade på Radio Stockholm. Ja, men verkligen. Jag var klar liksom. Du var klar, du var nöjd där. Ja, men med mitt livsmål hade jag uppnått. Jag var klar där, jag var liksom färdig. Allt det jag drömde om hade jag fått. Just det. Så tv-steget? Ja, men jag hade en chef där som hette Pelle Törnberg. Som hade fått ju upp, TV3 hade precis börjat. Och han fick, och, alltså Jan Stenbeck då som ägde TV3. Det är början på 90, va? Nästan. Ja, det är 89. Ja, där någonstans. Nej, 88 någonstans där, ja. Ja, 89. Ah, skitsamma. Där i slutet av 80-talet, början 90-talet. Så Stenbeck startade 3:an. Och så hade han sett ett program i USA med en programledare som var lite annorlunda, lite provocerande, lite så. Och det ville han göra en svensk version av. Och han ville att Robert Aschberg skulle vara programledare för det. Och Pelle fick uppdraget att göra 3 eller 4 piloter. Och han var ju anställd på Radio Stockholm och jag också. Och så då gjorde vi det här. Och då tog han med mig som researcher. Så och då fick vi inte säga då på Radio Stockholm att vi gjorde det här. Så att vi gjorde det på sommaren när vi officiellt hade semester. Så satt vi och drog ihop. Jag tror det var 3 program vi gjorde. Och mitt jobb var då att ringa in folk och sådär. Och det blev ju supersuccé. Och ur det föddes sen produktionsbolaget Strix som jag då hamnade på. Just det. Och vad var det för program? Vad blev det för program sen? Ja, men Diskutabelt. Ja, det var det som blev Diskutabelt. Ja, Diskutabelt. Mm. Så det gjorde vi det. Och sen så jobbade jag med det ett tag. Och det var också fantastiskt. För då fick vi, på den tiden så sände TV3 sände samma program i alla skandinaviska länder. Det var liksom inte 3 olika kanaler utan en kanal. Och för att liksom inkludera då, Sverige var den stora marknaden, men för att inkludera Danmark så fick vi åka dit och göra program därifrån också. Så då var vi väldigt mycket i Norge och Danmark. Så under en period, och då med Robban då, så var det ju mycket, alla kulturpersonligheter var ju gäster och sånt där. Så att under en kort period så hade jag råkoll på vad som gällde i Norge och Danmark. Just det. Vilka författare som var inne och vad man diskuterade och debatter och sånt där. Det var jättekul. Och som jag förstår det, att du hamnade på Efterlyst, var absolut ingen raksträcka eller en plan dit, utan det var en otrolig slump. Ja, men så här var det. Sen, jag var ju på Strix och så jobbade jag med Strix då ett tag. Och sen så, Pelle igen, så hade han då kontakter på SVT. Och där skulle de starta ett nytt program som hette Trekvart. Sökte de programledare dit. Och då sa Pelle till mig att jag tycker du ska sökas. Jag kan väl göra. Så jag åkte dit och gjorde en audition. Och sen så hörde jag ingenting på någon vecka. Så där, så ringde de och sa, ja men det här gick ganska bra. Kan du komma ner på imorgon och träffa de andra? Ja, och så kom jag dit. Men jag fattar inte riktigt. Är det här steg 2? Eller vad är det liksom? Och då sitter det 3 andra människor där. Och tänker jag, okej. Nu ska de välja ut någon av oss 4 här. Vad jag inte förstod, för ibland är jag lite dum i huvudet, att det skulle vara 4 programledare. Och de andra 3 och jag var de 4 programledarna. Så det här var liksom första gången vi träffades som programledare. Och en halvtimme senare så var det presskonferens. Och då sitter jag på andra sidan bordet så här. Och så sitter en massa journalister där och ställer frågor. Och jag fattar ingenting. Helt liksom så absurd situation. Jaha, så att det är vi som ska göra programmet alltså. Jättekonstigt. Så gjorde vi det programmet i 2 säsonger. Och sen kommer jag tillbaka till Strix. Och då är då Pelle där igen. Då är han chef för Strix. Och då har de startat det här programmet Efterlyst med Brynolf Wendt. Och har kört en säsong tror jag. Och börjat med nästa säsong. Och då ringer TV3 till Pelle.
För det gick inte så bra då, va? Nej, så jag säger till TV3, nej, det här går inte bra, det här programmet. Kan ni, vi lägger ner skiten, lägg ner skiten. Och då säger Pelle, nej men, sitter i telefon i sitt rum där. Nej men, vi kan ju göra förändringar. Vi kan ju börja sända direkt. Du kan ha poliser i studion som svarar. Vi kanske kan ha någon ny programledare och Brynolf kan bli expert och så här. Okej, säger de då. Ja, har du något förslag då? Känner du till någon? Och just då, det är faktiskt sant, passerar jag Pelles dörr. Och då säger Pelle, jag väntar ett tag, ursäkta. Alltså, ropar han på mig, kan du tänka dig att ta över Efterlyst? Ja, för fan. Jo, men jag tror jag har en kille här, säger han. Och det här är faktiskt sant. Jag har kört den här historien så många gånger, så det låter som ett påhitt, men det är sant. Men Pelle kanske hade frågat mig ändå. Det är inte så att det bara för att jag gick förbi där så fick jag jobbet, utan han kanske hade mig i åtanke ändå, så råkar gå förbi, det vet jag inte. Så då börjar vi med det. Och när du kliver in och börjar leda Efterlyst, hur mycket av formatet, hur mycket av det vi känner till som Efterlyst sitter då? Och hur ser programidén och innehållet ut där? Ja, men 91, hade, 92 nu. Ja, va? Just det. Men Brynolf var ju själv först och då var det ganska, han satt där. Jag tror inte, det var inga poliser i studion. Det gjordes reportage och så fick man ringa in till någon växel eller ringa polisen, ring polisen. Så, här. Så det vi gjorde var, på den här tiden så fanns det här med format, att man ägde format och man ägde en idé, det fanns inte då. Så att vi tittade runt och så kollade vi på Crime Watch UK. Ja, och Robban som ledde det här arbetet. Och då, det programmet såg ut ungefär som Efterlyser ut idag. Det vill säga att du hade en programledare, du hade en bisittare, du hade en panel med poliser som satt och svarade i telefon. Så att vi tittade väldigt mycket på det och snodde den idén. Eller det upplägget, eller den scenografin, om man ska säga, idén. Grundidén var ju ganska enkel. Hur landade det här hos svenska folket när ni lanserade det här formatet med dig som programledare? Var det nytt och konstigt, eller var det liksom, det satt direkt, folk fattade vad ni menade? Det tog ju första gången, första programmet gick inget bra, andra programmet gick inget bra. Tredje programmet så skickade TV3 ett fax, så länge sedan är det, till Pelle och säger, lägg ner skiten. Ja, för er som lyssnar nu, ett fax, ja. Det är alltså ett sms på ett papper. Ja, precis. Som ett skickar, sms-papper, kan man säga. Och så kommer det ut ett papper på andra sidan. Ja, precis. Och då så kom det bort då, så vi hann göra ett program till. Ja, det kom ett fax där det stod lägg ner, ja. Men det var ingen som såg det. Så av någon anledning så kom det aldrig fram till redaktionen. Okay. Det försvann. Det försvann, ja. Så att då hann vi göra tredje programmet och det gick skitbra. På vilket sätt? Hur gick det skitbra? Ja, men då hade man ju sån här publikundersökning. Kommersiell TV var ju då i alla fall bara intresserad av att titta siffror. Mm. Och då hade man metoden då att de ringde runt och gjorde statistiska undersökningar. Har du tittat på TV? Ja, vad såg du igår? Och då, när man får den frågan så säger man ju det man borde ha sett igår. Inte, kanske inte det man såg. Just det. Man vill ju inte verka dum i huvudet, utan då har man ju sett Aktuellt och Debatt och sådär. Men då hade det skrivits en del av programmet och det ansågs lite halvseriöst. Och då kanske folk erkände att de såg det. För då hade vi enligt den mätningen 800 000 tittare. Vilket är helt sjukt, för det hade vi inte. Men enligt den mätningen hade vi det. Och det var den enda mätmetod som fanns. Så att då fick vi fortsätta. Och då var ju trean fortfarande ganska ny också. Ja, det var trean ganska ny. Jag tror inte ens att de hade 800 000 prenumeranter. Så att stämde ju inte. Men det var ju den mätmetod. Och man kunde ändå använda dem för att jämföra med andra. Och så där, även om siffrorna kanske inte var helt korrekta. Fick ni kritik medialt för att ni var oseriösa? Nej, aldrig. Nej. Jag trodde vi skulle få jättemycket kritik, men det fick vi inte. För att när vi började så var det ju så att krimjournalistik, det ansågs väldigt ovärdigt. Det var liksom, det sysslade man inte med. Alltså det fanns två tidningar, Veckans Brott och Kriminaljournalen, som handlade om brott och brottsartiklar. Men de var ju liksom blandning mellan en brottstidning och en porrblaska. Så att det var ju, varannan sida var det nakna tjejer och varannan sida var det brott, skrevs de brott. Så att det var på den nivån det låg. Så där vi startade så var väldigt, vi ville att det skulle se propert och på riktigt ut. Så vi hade en väldigt snygg studio. Jag hade alltid kostym och slips på mig för att liksom höja. Så att det skulle bli mer, se mer seriöst ut. Jag tar fram en bild. Kolla, stiligt. Ja, du ser. Och så där såg det ut. Och det där lyckades vi med faktiskt. Vi blev seriöst mottagna. Det var liksom, det ansågs som ett seriöst program. Mm.
Vad var polisens reaktion där i början? Inte, de gillade inte alls det här. Utan det var ju Björn Eriksson som var rikspolischef. Han älskade idén och det var Robban som hade sålt in det till honom. Så då, han var ju jättepå. Men när vi ringde utredare så var det ju liksom, nej. Nej, och så fick vi gamla fall som var liksom 15 år gamla, som var helt hopplösa, som de inte fanns ingen möjlighet att vi skulle göra. Men så var det 92 tror jag det var, så var det ett mord i det som idag är Hammarby Sjöstad, som då hette Lugnets industriområde. Lite skumt område var det faktiskt, med massa svartklubbar och skrothandlare, och så där satt vi också. Och det mordet klarades upp tack vare oss, och då vände det. Och på vilket sätt klarades det upp? Ja, men det var en man som hade hittats i ihjälslagen i ett skrotupplag där bredvid en bil. Och det fanns inga spår eller någonting. Men så visade det sig att det var två killar, två skummisar som hade gömt stöldgods i en bil. Och så hade de kommit på honom när han stod där och kikade in, och så hade de misshandlat honom till döds. Och en av killarna hade berättat här för sin flickvän, och när hon såg det på vårt program och när hon såg mannens dotter, så blev hon så berörd så hon ringde in och angav sin fästman. Mm. Och polisen hade ju inga, så det fanns ju ingen koppling alls mellan mordoffret och förövarna. Så det fanns ju ingenting för polisen att gå på. Han var ju bara ute och promenerade där och så råkade han ut för det här. Och då vändes det, då fattade polisen att det här är ju ett verktyg som vi kan använda. Det här är ju en grej som vi kan få nytta av. Och jag höll ju föreläsningar sådär. Jag brukar säga att det vi erbjuder er är något helt unikt. Vi erbjuder er direktkontakt med gärningsmannen. För är det någon som tittar när vi tar upp ett ärende, så är det gärningsmannen. Han eller hon vill ju veta, vad vet de? Hur nära är de? Hur risigt ligger till? Så att vi erbjuder en direktkontakt. Det är upp till er hur ni använder den. Just det där är ju sjukt intressant. Mm. Var det den insikten om att gärningspersonen tittar som gjorde att du i vissa fall började tilltala dem genom kameran och säga du är körd? Ja. Vi kommer ta dig. Ja, jag vet. Och det där har jag förstått efteråt, en del brighta poliser som vill att vi ska ta upp ett ärende vid en viss tid, ett visst program. Och så säger de att ni får gärna vara hårda och sådär. Och sen så, för då har ju de misstänkta som de telefonavlyssnar. Och när jag står och säger du kör, så ringer ju han och säger, vad fan, ligger vi risigt till här nu? Och så avlyssnar polisen där. Smart. Eller hur? Ganska smart. Det är väldigt mycket psykologi bakom det här, eller hur? De hade en annat ärende som jag tyckte var intressant. Det var ett rån någonstans här i Stockholmstrakten. Och då ringer polisen och frågar om vi kunde ta upp det här på nästa sändning. Och de ville gärna att vi skulle fokusera på flyktbilen och vikten av att hitta flyktbilen. Så då gör vi ett reportage och så har vi en av utredarna i studion som pratar om flyktbilen. För om vi hittar flyktbilen, då kanske det finns, den kanske inte är så städad, det kanske finns fimpar med DNA, det finns fingeravtryck och så här. Så flyktbilen är central. De hade en vag uppfattning om vad det var för bil liksom, och så efterlyste vi den. Vad de inte sa var att de har ju redan hittat flyktbilen. De visste var den var. Så när förövarna ser det här så blir de nervösa. Fan, har vi städat bilen? Är den okej? Okay? Ja, vi sticker ner och kollar. Så sticker de ner till flyktbilen och då är spanarna där och tar dem. Snyggt. Smart. Så efter det måste ju polisen, när de fattade vilken möjlighet det här är, då blev samarbetet mycket lättare. Mycket bättre, mycket bättre. I början var vi tvungna att ringa till Björn Eriksson, som fick ringa till sina utredare och skälla på dem. Men sen efter det här så fick vi ju kontakt direkt med utredarna, och då liksom lossnade ju allting. Och det är då de började skicka studenter från polishögskolan till er. Ja. Var det obligatoriskt under ett tag? Ja. Att de skulle sitta hos er i växeln? Ja, det var en del av utbildningen. När polisskolan låg ju då i Solna, och den var den enda som fanns i Sverige. Nu är de utspridda över hela Sverige och så, men då var det en del av undervisningen. Just det. Och de är ju nu, de som var med där då i början och mitten på 90-talet och satt och svarade i telefon och sånt där, jag skakade i hand med allihopa. De är ju idag, har ju varit poliser länge och sitter högt uppfattade, de är liksom chefer och sådär, så att. Jag har skakat hand med typ alla polischefer i Sverige. Så du har bra renommé, eller så här, bra clout hos poliskåren, kan jag tänka mig. Ja, jo, men den nya generationen är uppvuxna med det här programmet. Så de är ju en självklarhet att det finns. Hur ser ditt rykte eller ditt varumärke ut bland de kriminella, tror du? Det där är en bra fråga. Alltså, jag vet ju att
förr i tiden, tidigare då, så innan gängkriminaliteten, då hade vi ju så här ligor som rånarligor, militärligan och maskeradligan och såna här, alltså bank, stora bankrån, värdetransportrån, det var ju den tidens liksom innebrottslighet kan man säga. Och då vet jag att de, i den världen så hade vi ett gott rykte. Alltså när vi tog upp ett fall som de hade gjort, ett rån som de hade gjort, var det en bekräftelse på att det här rånet var spektakulärt. Det var något extra eftersom vi tog upp det. Och jag har ju då sprang jag ju på stan, gjorde man på den tiden, folk som tillhörde de här gängen. Och det var aldrig något, någon kunde vara lite sur för de tyckte vi hade hängt ut dem onödigt mycket. Och så här, men i stora hela så var det, bemöttes man med respekt. Just det, är nästan någonting att lägga på CV. Ja, lite så. Du har varit med efterlöst. Ja, lite så. Nu, den nya kriminaliteten, gängkriminaliteten, vet jag ingenting om faktiskt. Det är liksom en annan värld och jag vet inte ens om de tittar på programmet. Och jag känner att jag har förlorat liksom kunskapen om hur sådana här gäng funkar. Är det ett aktivt val ni har gjort att inte ägna er åt den typen av kriminalitet? Men vi nu? Har ju, vi har ganska mycket av den typen av kriminalitet. Men du säger att du inte har koll på den världen? Ja, men jag har inte koll på hur de tänker. Och jag har ju aldrig träffat någon som tillhör den världen. Jag vet inte riktigt hur det funkar i den världen. Okay. Vi tar upp väldigt mycket. Ofta, det leder ju sällan någonstans. Ibland gör det, men ofta gör det ju inte det. För att det här är ju en värld av tystnadskultur också. Precis. Så man ringer inte in och branda just varandra liksom. Just det. Så att det är ju tufft, det är svårt. Har du blivit konfronterad någon gång där det är någon som kommit fram och varit direkt hotfull? Inte direkt hotfull, utan det har ju varit alltså en gång var det en som skulle spöa mig för att han var sur för att jag inte kände igen honom. sen så var det en annan lite äldre herre som kom fram till mig för många, många år sedan. Jag satt på ett hotell och väntade på en kompis och han var skitsur för jag hade väl hängt ut honom i. Det var en ekonomisk härva i Göteborg som kallades för Sparbanken Väst, där något gäng hade blåst bank, eller jag kommer inte ihåg exakt, men en ekonomisk härva, så hade vi hängt ut honom och sen visade sig att han hade gått fri sen i hovrätten. Antagligen inte för att han var oskyldig, för att liksom juridiskt sett så höll det inte riktigt. Han var lite sur. Men det slutade med att han slog sig ner och tog en öl och sen så bjöd han på lunch en gång också. Ah, okej. Okay. Ja. Han vände. Ja, han vände, ja. Han hade ju otroliga historier att berätta som förmodligen var lögn, men eller en stor del av dem. Jag tycker mig ha läst någonstans att det var en person som kom fram och tackade dig för att du satte dit honom, eller att ni bidrog till det. Ja. Vad var det? Det var när jag handlade på McDonald's, drive-inen där. Och han, killen där, han frågade om jag kände igen honom. Nej, och då hade vi hängt ut honom för att det var vid första Pride-tåget så var det ett gäng skinnskallar som hade hoppat på den här paraden och spöat upp några killar där och så hängde vi ut några och han var en av dem. Så han åkte fast efter det här och han ville tacka mig för hans liv hade förändrats och han hade blivit frälst och sådär. Mm, av att sitta inne? Ja, liksom av förändringar. Jag vet inte om själva fängelsestil hade gjort honom kristen, men liksom det blev början på hans, en förändring av hans liv. Just det. Och så jobbade han på McDonald's. Det var ju härligt. Ja, men det är ju en väldigt, väldigt fin story. Mm. Och jag funderar också på, jag menar, i brottsutredningar och i rättegångsprocesser så alltså finns det, det finns ju en känslighet för som bevis och vittnesmål och att det är väldigt lätt att människors berättelser och deras, ja men både du vet, minnet kan vara väldigt vanskligt, det är lätt att bli manipulerad, vittnesläckage och de bitarna. Och ibland så påverkar det också om media går ut med namn, publicering för tidigt. Fanns det vad finns det för risker med ett program som Efterlyst att störa utredningen eller att det kan få negativa konsekvenser? Vill du höra resten av samtalet före alla andra och helt utan reklam? Gå in på patreon.com/hurkanvi och hjälp oss att fortsätta leverera Sveriges mest samtalsextremistiska podd. Är det så att du inte har råd att stötta oss på Patreon och ändå vill ha det här samtalet utan reklam före alla andra? Okej,
det är lugnt. Skriv ett mejl till oss på hej@hurkanvi.se. Bara berätta lite kort varför du inte har möjlighet ekonomiskt att stötta oss, så löser vi det. Jag heter Navid Modiri, det här är Hur kan vi? Samtalet fortsätter.